Oh, hej och välkomna till dagens pauspedal. Dagens pauspedal är en Iron Cobra 200, en dubbelpedal. Den har ett väldigt karaktäristiskt ljud. Den låter... Och den här låter... Den här pedalen häckar gärna utanför Ludvika vid Malsjön. Livnär sig till största del på hängbjörk. Ursäkta, jag fick en tendens. Så att på lodet 4 så ska det in snapsvisa från Malingsbo. Hej!